Ja, här står jag med Niklas Claesson och Marcus Nilsson från Ungdomens Nykterhetsförbund. Och vi befinner oss på Getholmen i Oskarshamn. Vill ni berätta varför ni har slagit läger här? Ja, det är väl du som är bakom idén, Marcus. Ja, tanken var från början att vi skulle ha ett sommarläger på Öland. Men så fick vi höra om att IOGT-NTO, vårt vuxenförbund, äger den här ön. Så därför valde vi att vi tog tillfället att vara här istället. Du är medlemmar från hela Kalmar län. Precis. Ja. Och ni kom igår måndag och stannade till söndag. Ja, precis. Ja. Apropå nykterhet, varför ska man vara nykter? Det finns ju massa olika anledningar till det. Och det är väl ett personligt ställningstagande. Jag gillar kontroll på mitt liv och vad jag gör och inte gör. Och framförallt alltid kunna ta bilen hem på kvällen och det är ekonomiskt. Men sen utav den solidariska anledningen att det finns många i vårt samhälle som får illa av baksidorna. Var fjärde barn växer upp i missbruksmiljö och så. Och då vill jag sätta ner foten. Hur ser du på det? Jag ser lite likadant. Att man kan ha roligt utan alkohol och man kan ha... Alltså, det skadar ingen när du är nykter. Du kan ju, alltså, du blir lätt våldsam när du har druckit och sådana saker vill jag gärna skippa. Mm. Och vi ska berätta att du är ordförande för Ungdomsförbundet i Kalmar län. Precis. Och du är verksamhetsman. Ja, precis.